I dagens video kommer jag att visa hur jag målade de här supersöta sköldpaddsnaglarna. Så då sätter vi igång! Jag kommer börja med att måla på OPI start och finish på alla mina naglar för att skydda dem och för att få min design att hålla längre. Sen kommer jag att ta Shine Glaze White on White och måla två lager på långfingernageln där sköldpaddan ska vara. Och jag målar två lager för att det ska bli helt täckande och jämnt. Sen kommer jag ta Mavala Peacock Green och måla en rund prick på långfingernageln som ska vara själva skalet på sköldpaddan. Sen kommer jag ta ett ljusgrönare nagellack från Depend som är nummer 469 och måla sköldpaddsmönster på skalet. Och ni ser hur jag gör mönstret för jag kommer inte kunna förklara det så att ni fattar, men ni får helt enkelt kolla. Sen tar jag ett prickverktyg och lagar fyra prickar på sidan av skalet som ska vara sköldpaddans fötter. Och sen så gör jag en större prick som ska föreställa huvudet och sen gör jag en jätteliten prick som svans. Sen tar jag Shining Glaze Liquid Leather och målar två små prickar på sköldpaddans ansikte med ett prickverktyg till ögon. Och jag använder också prickverktyget till att göra en liten mun. Sen tar jag Shining Glaze White on White och målar en pytteliten prick i varje öga. Och sen så kommer jag att ta Depend nummer 444 och måla två små prickar på sköldpaddans kinder. Och sen är sköldpaddan klar! Min ringfingernagel kommer jag att måla helt glittrig och då använder jag ett nagellack från Shine Glaze som heter Nova. Och då gör jag så att jag börjar med att måla ett lager med det glittriga nagellacket och som ni ser så täcker inte det alls. Så då tar jag en bit av en liten sminksvamp och målar på det glittriga nagellacket på den. Och sen så duttar jag med den mot nageln och så fyller jag på igen när glittret tar slut. Och sen så gör jag det så många gånger tills jag tycker att glittret täcker. Sen kommer jag att måla alla andra naglar i Depend nummer 469 som var samma färg som jag använde förut. Och då målar jag två lager för att nagellacket ska täcka ordentligt. Och sen så tar jag Mavala Peacock Green och en smal pensel och målar samma mönster som jag gjorde på sköldpaddan. Och då börjar jag med att dra två streck till ett hörn och sen två streck neråt och sen igen så att det blir som en spets heter det och sen så gör jag helt enkelt det så att de sammankopplas. Ni får titta på videon för som ni märker så kan jag inte förklara hur man målar det här mönstret. Och sen avslutar jag med att måla på OPI start och finish på alla naglar för att de ska bli jämna, fina och hålla länge. Så här gjorde man alltså de här supersöta sköldpaddsnaglarna. Jag hoppas att ni förstod hur man skulle göra även fast jag inte var så bra på att förklara. Hej då!